Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Kan du se den framför dig? Staden där borta. Ser du människorna? Close your eyes. Kan du se det? Kan du känna känslan av liv och lust? Kan du känna den saltdränkta doften av havet? Ser du sjöarna? Ser du den lekfulla vetenskapen och nedräkningen mot det goda livet? Känner du doften av alspån och den lokala smaken? Vars goda smaka på här. Känner du springet i benen? Ser du skapandet, den nya generationens upplevelser? Ser du porten mot världen? Känner du doften av humle? Ser du Asplunds berömda arkitektur? Ser du Alice Tegnérs barndomskvarter? Yeah.
skatt. Jo, ho, ho, och låt vägen gå runt. Sista droppen på satans regatt. Jo, ho, ho, och låt vägen... Känner du hur kulturen vibrerar? For every road that we cross, we live and learn. That if you believe it, then you can see it. Close your eyes. Kan du se torget, livets skafferi? Känner du lusten? Then we will see it someday. And deep inside you'll find the answer. And you will rise to find the meaning in your heart. Close your eyes, break away. Find a star that leads the way. Kan du se det? Liv och lust. Kan du se det? Lusten genom hela livet. Vi är oss på humlor, vi bussen. Det är svårt att slita blicken. Karlshamn, en plats för liv och lust.